Hej och välkomna till min kanal, det är jag som heter Tobelito och det här är den öppna betan för NHL 20 som jag kunde spela för ett par dagar sedan. I det här klippet så kommer jag gå igenom lite vad som ingår i just den här betan. Nu kör vi! NHL-betan innehåller tre stycken spellägen. Det är World of Shell som jag kommer till alldeles strax. Det är online-spel som är ett helt vanligt 5 mot 5-spel mot någon online. Och det är Once som är ett alla mot alla-läge för tre spelare. Det första läget under World of Shell är Pro Am och det kan förklaras som en 3 mot 3 match där man gör uppdrag under tiden. Covered that one. We won't judge. What we will do is restart here and get back to it. It's all him! And there's no goal on the breakaway. Gigantic stop! Det andra läget under World of Shell är Once Eliminator och där kan man förklara som att överleva en kamp mellan 81 andra spelare i ett alla mot alla läge för tre spelare. Separate yourself from the pack, so show no mercy. Good luck.
Look at all these foxes out here. My stud detector's going off the charts. Time to drop the puck and get this eliminated challenge underway. Let's go. Shoots! And the goalie stands tall. Great play to get in front of that one and shut it down. Oh, that was quite the collision out there. Keep those heads up, competitors. The move! Knocked away! He scores! He gets the first goal of the game! Athletic play by the goalie to stop that shot. The shot is off and a missed opportunity on the play. Deeks scores! Takes the shot, gets out, and makes himself look big in the crease. Shoots! Great hands by the goalie on that play. He got his glove out to keep this game going. Throws one towards the net. Stopped by the keeper. Nice save. Cosmic collision! With intention, keeper. The move scores. Sorry, Tandy, it's not your moment. Moving in, reads it, scores, and here he comes again. Don't blink because this guy might just run away with this one. Slams into him. Heads out front, and he doesn't get it off. Green players leading by two. You guys better try and intervene. Fires a ripper, and wow, that is a big save from the Tendy. Getting a piece of the puck with his stick. Him. Here's a shot, steered away by the goaltender. Heads up, everyone! Rogue puck incoming! Time is almost up! 15 seconds left! Stops that shot dead in its tracks! 10 seconds left, this is it! The goalie makes a quality save on that shot. At the bell, and a bold strategy to get in the way of the shot. Either way, the play continues. Wow, what an unbelievable first matchup. That one that could have gone either way, but our winner stepped up and took the victory. Congrats, man. Det tredje läget under World of Shell är Free Eliminator. Och det går ut på att man ska eliminera andra lag i en 3-mot-3 turnering. Sista läget under World of Shell är ett 3-mot-3 eller 6-mot-1 läge. Där man kan spela drop-in eller gå med i en klubb för att spela online. Nu vill jag jättegärna veta vad ni tycker om det här spelet. Lämna gärna en kommentar med åsikter, tankar och funderingar. Jag själv kommer att förboka det här nu i dagarna. Jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni gillade innehållet i klippet. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Tills dess, ha det bra. Hej!